Välkommen till chokladfabriken på Allén 5 i Skärmé, Sundbyberg. 600 meter från kommunikationer, tunnelbana, pendeltåg och bussar. Småstadsskärm med butiker, kaféer och restauranger, bara några minuters promenad bort. Chokladfabriken har en prestigefull historia, som fabrik och kontor till chokladjätten Marabou. Sedan dess har chokladfabriken renoverats och är idag ett multitenant hus med luftig och välkomnande atmosfär. Chokladfabriken inhyser nu bland annat en gemensam reception, sporthall och ett konferenscenter med flera modernt utrustade mötesrum i entréplan. Kontoren är moderna och flexibla och finns i flera olika storlekar och fungerar effektivt för såväl öppna lösningar som för rumsindelade kontor. Alldeles utanför huset finns Marabouparken, utsedd till en av Sveriges vackraste parker, samt Bällstaån med sin trevliga strandpromenad. Välkommen till chokladfabriken. Ring Billy Forsell för mer information på 010 448 02 93.